ihop med honom. Försöker man spara pengar åt honom så ska han nödvändigt slösa bort dem. Är man medvetsam, lägger ju bort mat så inte det är bra heller. Sista gången jag tar emot handräkning. Bara hon är väldigt arg. Ja, då måste hon vara mycket väldigt arg då. Titta här. Har du gjort den där särskilda saken som du skulle göra? Nej, jag ska äta först. Vad får jag här att göra? Ut ur mitt kök! Så! Också. Spela ner alla golv och vattna ihjäl liljorna. Nej, är du. Kan jag få damma då? Här är dammat så här dags. Ska jag hjälpa till med burkarna? Nej. Ska jag torka trappstegen och stå trappan då? Nej. Nej, har jag sagt, du får inte göra ett hugg mer. Du kommer inte in i det här huset en gång till, så mycket du vet det. Hörrni, Malin. Skicka av pojken i sängkammaren efter min pipa. Den ligger på nattduksbordet. Det ska bli! Gå någon annanstans, det här är ingen lekplats. Så. Varsågod. Tack ska du ha, min gosse. Kan
hämta tillbaka ägget också i natten sover. Vad skriver du för något? Jag skriver mina memoarer. Vad är memoarer för något? Ja, att skriva om livet. Jag skriver om alla platser som jag bott på. Och sådana saker som jag tycker om att tänka på. Kan det räcka till alla nätter? Ja, ibland så skriver jag om det på ett nytt sätt. Jag ser aldrig vad det står. Vad var det sista du skrev? Det var om utsikten i Ytterboda. En människa på posten som var glad jämt. Tycker du var bättre där än här? Det gör detsamma. Tycker du bättre här?
inte lägga golv på vinden och stanna här.